Nej, men frukost. Ja. Jag som är så hungrig. Den här gången ska han dejta Julia. Mi. God morgon igen då. God morgon. God morgon. Det var fint att vara här. Eller hur? Eller mysigt. Och kaffe också. Det är det bästa. Hur? Bästa. På dejten så serveras det kaffe och grapefruit. Och det är ingenting jag äter. Men jag var inte där för det här, utan jag vill ju åt Mattias. Jag har fått upp ögonen från någon folk. Är det med Jakob eller? Mm, ja. Ja, det är roligt. Är ja, verkligen. Som sagt, det är liksom ändå haft alltså span på ögonen på ganska alltså länge, nästan typ början. Ja, det är så. Ja. Wow. Så fick jag min dejt med dig också. Ja, bästa. Va? Det var kul, eller hur? Hoppas det inte blir sista då. Bara, nej, jag var lite tummen för det. Men du är inte förvånad att jag valde dig? Nej, jag blev glad faktiskt. Ja. Jag blev glad att ni båda valde mig faktiskt. Ja. Att det är det jag tycker om att prata med. Så det är skönt att få lära känna en så här ändå. Mm. Verkligen. Ja, vad kul. Alltså jag har ju inte pratat om någonting liksom, om din situation här inne. Nej. Jag tänkte jag träffade först och var så här, men jag liksom mer lägga fokus på att lära känna dig. Mm, mm. Men jag tänker lite grann liksom hur... Vill du höra? Det är Sofie lite, för jag vet inte riktigt alltid hur är läget med liksom, hur ser det ut och sådär. Läget är så sjukt oklart, men vi hade ett breakup för 2 dagar sedan. Ja. Och det är där vi står nu, men ytterst oklart vad som händer och hur hon tänker nu. Jag har ingen aning. Nej, jag förstår. Mycket på en gång liksom. Ja. Nej, men det känns som att jag förstår. Ja, att jag liksom... Jag förstår hur läget är nu. Ja. Så känner jag. Nej, men dejten gick jättebra. Jag tyckte det var jättemysigt att sitta där uppe på taket och få lite egen tid och prata med andra. Nej, jag tycker det känns kul. Vi har verkligen mycket att prata om, känner jag. Så det ska bli kul att få mer tid tillsammans med honom. Får vi tacka för en jättebra frukostdejt. Tack själv. Jättetrevligt. Jättetrevligt. Båda dejterna var jättebra. Alltså jag kan väl vara lite flörtig i mitt sätt att vara. Så att jag tror att de kände sig uppskattade i alla fall. Eller jag vet.